Prinsessan Madeleine bryter äntligen tystnaden, därför visar sig inte Chris. Prinsessan Madeleine har brutit tystnaden och förklarat varför maken Chris Wanil inte syns till. Chris Wanil var märkbart frånvarande på bilden som prinsessan Madeleine la ut för att högtidlighålla påsken. Samma sak gällde för prins Nicholas, som inte heller var med på bilden. Sedan la Madeleine upp ytterligare en bild, där Chris och Nicholas spatserar på stranden, med ryggarna mot kameran. Vissa vill bara umgås i bakgrunden, skriver Madeleine som bildtext. Prinsessan Madeleines förklaring, därför syns inte Chris till. Och ja, Madeleines förklaring bekräftar vad vi redan misstänkte. Chris gillar att hålla sig i bakgrunden. Det gjorde han klart i sin intervju med magasinet King, när han fick frågor om hur det är att leva ihop med en prinsessa. Den enda nackdelen är medieuppvaktningen. Allt hon gör, och i förlängningen allt jag gör, kommer att synas och nagelfaras, och det innebär att min frihet inskränks i viss mån. Jag kan tycka att det är obekvämt om jag springer in i en butik för att köpa en burk cola iklädd mysbyxor och någon börjar filma mig. Men man vänjer sig. Jag har ingen önskan att uppnå någon form av kändiskap, och har heller inga som helst fördelar av det i mitt yrke, sa Chris då. Svensk dam avslöjar, därför har Chris Wanil försvunnit. Chris gör allt för att hålla privatlivet just privat. Han hade länge ett eget, hemligt konto på Instagram. Kontot hette Chrisonil 101 och hans bilder kunde bara ses av hans noga utvalda följare. Men numera är kontot borttaget, vilket Svensk Dam var först med att avslöja. Chris har tydligt signalerat att han inte är så intresserad av berömmelsen. Han är en vänlig och artig man när man träffar honom, men han söker inte uppmärksamheten. Han blev nog inte så nöjd när hans konto på Instagram kom till allmänhetens kännedom, säger Svensk Dams mångåriga medarbetare Ellen Myrgård Lindén.